I det här avsnittet så synar vi begreppet mass formation, och det går lite i linje med vad vi har tänkt producera härnäst med masspsykosen, över vad det som gör att människor slukas med och slukas med en tidsanda som bevisligen är skadlig för den egna gruppen, men ändå hänger sig till den gruppen fullt ut, och människor som annars kanske kan betraktas som rationella och logiska, men som här har tappat alla hämningar och hänger sig till för stunden givna normer som finns inom den här gruppen. Professor inom psykologi Mattias Desmet har namngett det här fenomenet till mass formation. Och det är utifrån den utgångspunkten också som vi har tänkt vårt nästkommande projekt. Skickade ut ett nyhetsbrev för cirka en månad sedan där jag lanserade tanken och idén. Och i dagsläget så har det kommit in ungefär 3 300 kronor till det projektet. Och det räcker ju inte riktigt till att genomföra någon större dokumentärfilm. Så vill ni vara med, vi kommer anpassa produktionen utifrån de ekonomiska medel vi har att röra oss med. Och vill ni vara med och stötta det här projektet så kan ni göra det på Swish 123-0265-298. 123-0265-298. Eller skriv upp er på substacken jonasnilsson.substack.com och därigenom bidra månatligen, vilket underlättar en hel del för oss när det är dags att göra en budgetering och se vad vi har att röra oss med när det kommer till att täcka bland annat våra fasta kostnader, men också en hel del av de här rörliga kostnaderna som kommer med de större produktionerna. Och det är lite där någonstans vi står också i valet och kvalet över hur vi ska hantera de här större dokumentärfilmerna vi har gjort. Vi har gjort ungefär en stor dokumentärfilm, kanske inte en i halvåret, men vi har gjort fler än ett per år. Vi har funnits i 5 år och vi har kanske producerat 8 större dokumentärfilmer, varav 4 av dem har fått ett väldigt stort genomslag. Och det finns ju något, vi är ju begränsade i resurser, såväl ekonomiskt men också i tid, vad vi mäktar med. Och det är ju en öppen fråga till er i publiken, för det här är ju någonting vi gör tillsammans. Vi kan inte göra det utan ert stöd, och det finns ju en synergieffekt där emellan. Och det får ni uppskattar en hög grad av kontinuitet från vår sida, att det kommer en podd en gång i veckan och ett lite större reportage lik den här troserien. Håller på att förbereda inför nästa troavsnitt som kommer att handla om abort. Projektnamnet för det avsnittet heter Död utan tro, som kommer täcka en hel del av vad som är helt tyst, i alla fall i det svenska debattklimatet. Men det här ställs ju lite mot varandra i alla fall. Så låt mig veta, skriv i kommentarsfältet eller droppa in ett e-post till info@palestriamedia.com och ge oss lite feedback på vad ni vill se mer utav. Ifall ni vill se en starkare grad av tätare kontinuitet av uppdateringar, eller fall vi ska fokusera på de här större produktionerna likt dokumentären som Makthavarna aldrig valde, eller några av Boerproduktdokumentären eller dokumentären Det könlösa samhället, som kan ta som minst i alla fall ett halvår i anspråk, och som mest så kan det ta över ett år, som det gjorde med mångkulturfilmen. Och när man gräver ner sig i ett sånt projekt så då kommer det inte vara lätt att hålla liksom en veckouppdatering på kanalen. Så låt mig veta vad ni tycker och tänker, så kan vi ta det därifrån. Men något på ämnet kommer vi i alla fall producera på det här, mer än den här podden här, det kan lova er. Som minst så blir det väl kanske en lite kortare dokumentär, kan man väl säga. Det här med mass formation är ju en extrem form av grupptänk, och som just nu till exempel befinner jag mig i Sydafrika i Krugerparken och arbetar som volontär med en grupp med rangers, håller på att motarbeta det illegala tjuvskyttet och framförallt mot noshörningar.
Sitter på campen just nu och spelar in där. Så ni får ursäkta om det är lite, lite ljud som kommer här i bakgrunden. Det är svårt att hitta en plats där man kan vara helt i fred. Men helt i fred från Sverige är i alla fall. Och när man reser bort så här och kommer lite från sin grupp, så finns det vissa aspekter som man tar med sig. Och en är att det blir lättare att kolla in, att man genom att distansera sig från den egna gruppen, så blir det också lättare att inte svepas med i de här känslostormarna, vilket är, för det finns ingen rationalitet i det här extrema grupptänkandet som mynnar ut i mass formation. Utan det blir lättare att nagelfara det, samtidigt som det också blir lättare att tänka självständigt. För det är en sak som är väldigt svårt för många, fall inte svårt för alla, det är svårt för mig också att tänka självständigt alla gånger. Och en sak som underlättar med det är att man faktiskt trivs med sig själv i sitt egna sällskap. Där man kan rätta ut många tankar som man har, vart man är på väg och hur man ska hantera vissa saker eller hur man ser på vissa saker. För när man befinner sig inom den egna gruppen, oavsett hur man väljer att definiera den, så formas ju dina tankar utav hur tas det här emot utav människorna som du har runt omkring dig. Och det kan vara allt från familj, släkt, vänner, men även arbetskollegor, idrottsföreningar, dina hobbys. Och speciellt när du väljer att artikulera tankarna högt. För då blir det ju så här, ja, men hur kommer det, kan jag säga det här? Hur kommer det tas emot här? Och det är ju någonting som vi kommer kika på här. Eller som Desmet, när han la fram det här, iakttog väldigt kraftigt i form av den där covid-hysterin. Att man kunde inte säga vad som helst, för att det var som ridåerna var nere. Oavsett vad det handlade om lockdowns för språkarna och maskanvändningen över till vaccinet. Och det här var ju saker som det spelade ingen roll om det fanns fog för eller inte, alltså ett vetenskapligt fog för det. Utan man fick hålla inne på mycket och ägna sig åt självcensur. Och det är ju någonting som är själadödande om man inte får utlopp för att ge uttryck för sig själv och sin egen individualitet och sina egna tankar. Och någonstans längs vägs ände så frågan om man ens har några egna tankar ifall det här pågår över tid. Men att vara ensam och trivas i sitt sällskap och sätta sig utanför gruppen och betrakta in, det är ju någonting som, oavsett var vi befinner oss i den här extrema situationen av mass formation som vi har upplevt nu med under pandemiåren. För oss som har varit dissidenter en längre tidsperiod var ju inte det här något nytt som kom med pandemin, utan vi har ju upplevt det rörande framförallt invandringsfrågan i Sverige och sen till viss del även klimatfrågan. Och sen så har det mynnat ut i ett fullständigt vanvett med pandemin då. Sverige är lite unikt där avstängande, för jag upplevde ju ett starkare mass formation situation när det kom till hur den Sverigevänliga rörelsen behandlades än vad det gjordes med att vara kritisk till de här åtgärderna som vi tog på många ställen, varpå vi stod lite vid sidan av. Men de här rättrogna krafterna inom gruppen, alltså oavsett vad som är orsaken till masspsykosen just nu. För det, man ska tänka sig nästan i de här termerna att man ser en ekvation varpå det innehållsanpassade budskapet har mindre bärighet. För det är flyktigt, för det kommer ändras allt eftersom tiden fortlöper. Och stannar vi då på till exempel invandringsfrågan, så har ju den förskjutits en väldigt lång bit till att vi numera har ett sverigedemokratiskt samhällsperspektiv på invandringsfrågan, över att det har inte varit hållbart. Det är Sverigedemokraterna har haft rätt, men utifrån de som fortfarande är fast i det grupptänket skulle aldrig medge att Sverigedemokraterna hade rätt, och de kommer definitivt aldrig be om ursäkt för det, utan perspektivet är snarare att vi som grupp, vi hade rätt då,
Och vi som grupp, vi har även rätt nu. Och vår försvarsmekanism mot de som har vågat ställa sig emot gruppen är snarare att stigmatisera dem och försöka, rent utav sagt, nästan krossa dem. Så det är ingenting som en grupp. Man ska inte tro att du blir tackad av gruppen bara för att du ställer dig sidan av och börjar nagelfara vissa av normer som är rådande i den här gruppen, utan du kommer bli attackerad för dem oavsett vem som har objektivt rätt eller inte. Det finns ett ganska fint citat från Nietzsche i avseendet, och det är att galenskapen är en regel för gruppen men undantaget hos individen. Och han bygger på det i det avseendet att what is true but a lie agreed upon. Och där någonstans så hamnar man i det här grupptänkandet. Ja, men vi har en grupp människor och den åsiktsyttringen som förs fram i den gruppen är att betraktas som sann, som inte får ifrågasättas. Och det är inte bara inte får ifrågasättas, utan du får inte ens diskutera ämnet, utan det är saker som är självklara. Och det är en som en röd tråd genom alla de här olika massformationerna som vi har haft inom den moderna tiden. Och alla de här catchphrases, det är ju de här gemensamma lögnerna som vi har samlats kring som en absolut sanning. Och den är så förenklad, och desto större en grupp är, desto mer, om man ska förmedla sånt här budskap, så blir de här förenklade catchphrases blir nästan som ett medel till att hypnotisera medlemmarna i den här gruppen till att de inte ska behöva tänka själva, utan de behöver bara memorera den här catchphrasen och förhålla sig till den. Varpå det finns ett väldigt bra Nietzsche-citat som jag faktiskt skrev ner här i det avseendet, och det är: the strength of a person's spirit would then be measured by how much truth he could tolerate, or more precisely, to what extent he needs to have it diluted, disguised, sweetened, muted, falsified. Alltså, hur mycket sanning klarar man av att bära? Så, och det sätter ens karaktär på prov, för det kommer med enorma kostnader av att ställa sig vid sidan av gruppen. Ja, inte bara nog med att du kommer behöva bära all den stigmatisering som kommer med att göra det, men du behöver också bära all den sanning som finns där ute, som gruppen har gjort en strutsmetod och bara gömmer sig för. Vilket verkligheten är ju vad den är. Det spelar ingen roll hur långt ner i huvudet du kör i marken. Konsekvenserna av den förda politiken kommer så småningom att göra sig påmind. Och de här systemen som bygger på den här mass formation, det som jag brukar hänvisa till, bland annat Sovjetunionen, att de klarar bara av att bära sin lögn, dårskapens vikt i en viss utsträckning, och sen så kommer det att kollapsa på sin egen vikt, och då gäller det att man har stått vid sidan av, man har byggt upp parallella strukturer, små oaser där man kan andas, så när väl lögnen kollapsar på sin egen vikt så faller man inte in där under själv, utan man står frisk vid sidan av. Men man ska också komma ihåg att bara för att gruppen är fylld av dårskap och allsköns lögner och förenklingar här till livet, så är det ju också gruppen sak som håller oss vid våra sinnesfulla bruk. Vi är ett flockdjur, och att isolera sig från gruppen kan lika gärna som att det ger dig en viss form av klarsynthet, så kan det också få dig till att sväva iväg till en egen form av vansinne. Gruppen agerar ju som ett ankare, kan man säga, som för att inte kunna orientera sig ut till helt vansinniga upptåg, utan det finns ju någon checks and balance där över att men gruppen ger uttryck i vanliga fall, alltså ifall den inte är under mass formation och sådana saker, normativa uttryck som har varit gynnsamma för gruppen och kunnat levt över tid. Och sen nu lever vi i en teknologisk tidsålder som gör att svängningarna kan gå väldigt snabbt på grund av
det här informationsflödet vi har. Och det är någonting som Desmet sätter fingret på också. Det är att mass formation som vi känner den idag är ett nytt fenomen. Alltså med nytt fenomen som menar jag sen, eller han då, sen införandet av massmedia. Och han går inte så långt tillbaka som till tryckpressen utan snarare då kanske att det finns en symbios utav över hur en maktelit kan nå den stora populusen då. Där tryckpressen garanterat spelar in, men det i sig själv har inte varit tillräckligt. Utan uttrycket mass formation kan kanske tolkas tillbaka 120 år tillbaka i tiden. Och framförallt då med införandet av radiot och sen i synnerhet också med tv. Och han definierar då mass formation som en form av hypnosliknande tillstånd där individerna inte kan förmå sig att tänka fritt utan man förhåller sig till, till gruppen och låter tänkandet skötas utav andra och det spelar ingen roll för att gruppen ändrar sig i en tvärvändning utan har man upprepat en sak inte ens ena dagen utan kan vara samma dag och så kommer ett direktiv om att nu gäller det motsatta om nu fortsätter man att svänger man som alla 1984 i George Orwells sanningsministeriet. Men han definierar som att, att ingen får tänka kritiskt gentemot gruppen och att det finns ett kriterie av självuppoffrande till gruppen, alltså en form av nästan så här självskadebeteende där man offrar mycket av ens egna värderingar och sådana saker som man vanligtvis brukar hålla högt på ett abstrakt solidaritetsaltare. Och han refererar till en berättelse i det här avseendet till en iransk kvinna under revolutionsåren där på 70-talet. Som angav sin egen son till revolutionsgardet. Och mamman la själv på hängsnaran på sonen då. Och ansåg sig i det här, hon var ju fast i det här massformationstänkandet då. Men hon såg sig som en hjältinna då som visade en solidaritet med kollektivet. Och inte med de som hon borde visa solidaritet med, alltså sitt barn. Det finns ju liksom ingen reciprocitet mellan den solidaritet hon visar till kollektivet tillbaka till henne. Utan det här är ju liksom bara hennes uttryck av att positionera sig och visa att ja, men jag är på den här sidan. Så det är en väldigt märklig liksom, applicering över hur man betraktar solidaritet. Och det är någonting vi ser också i samband med de här pandemiåren, det är någonting som Desmet återkommande kommer till. Över hur alla pratar om att ja, men vi måste visa solidaritet. Men, ja, men vad betyder solidaritet i de här sammanhangen? Jo, det betyder att vi inte, nu som tur var så var ju Sverige ett av de bättre länderna i de här avseenden, även fast vi hade vissa dårskap även för oss här. Men i många delar av den civiliserade världen, alltså västlandet, så fick du inte säga ett sista farväl till dina föräldrar när de låg på dödsbädden på grund av att du behövde visa solidaritet till gruppen, till idén av att det här är vad som håller oss säkra. Och det här är ju inga isolerande händelser utan det förekom överallt. Du fick inte trösta de närmsta sörjande på begravningen utan du var tvungen att hålla 2 meters avstånd. I allt i solidaritetsnamnet. Och det är någonting vi känner igen också från invandringsdebatten tidigare. När man säger att vi ska ja, men hjälpa de här utsatta människorna under en täckmantel av solidaritet. Ja men visst, och sen så kommer hit och vi kan påpeka på faktisk brottslighet av faktiska förövare som sitter i en rättssal. Men vi väljer ändå inte att yrka på utvisning och med faktiska förevändningar. Det är ju vad åklagare har sagt. Att anledningen varför jag inte yrkar på utvisning är för att sannolikheten är att den här förövaren då återfaller i brott i sitt hemland som här. Alltså den här personen skulle lika gärna kunna våldta nästa kvinna i Somalia som den personen våldtar
nästa kvinna här i Sverige. Så solidaritetshandling, men mot vem? Och sen när jag hörde Desmet prata om den här iranska kvinnan som hängde sin egen son, eller såg till att han blev hängd och la själv på hängsnaren. Det här är ju inte alls, ekvationen är densamma för om man tänker sig så. Men intensitetsgraden är inte riktigt där, men man ser fenomenet och det är väldigt skrämmande. Och det var när Sverigedemokraterna kom in i riksdagen och ja, men varje val var det alltid så här, ja, men vi är, vad var det första, jag vet inte, jag kommer inte ihåg hur mycket Sverigedemokraterna hade första valet, men vi är de 96% eller vad det är, och sen så sjönk det till 87% och så sjönk det till, ja, vad det är nu, under 50% kanske, med tanke på att de är ett regeringsunderlag. Men då var det en mamma som gick ut i Aftonbladet på löpet, stort i papperstidningen, ett helt eget uppslag, där hon likt den här iranska kvinnan tog avstånd från sin son för att han var sverigedemokrat. Alltså hon avsäger sig sin son för att visa kollektivet att ja, men jag är med er, jag visar solidaritet i den här abstrakta enheten, den här gruppen, på bekostnad av de relationer som faktiskt borde betyda någonting. Och det är ett starkt uttryck då för att man är fast under den här masspsykosen, mass formation. Desmets fortsätter med att definiera mass formation med att individen i den här gruppen utöver en extrem intolerans mot dissidenter, att ingen tillåts bryta mot gruppens normer. Normen som dessutom då kan ändras från dag till dag. Utan målet är att stigmatisera och fullständigt krossa dissidenterna. Och han räknar upp att för att en mass formation ska uppstå så krävs det rätt förutsättningar. Och han räknar upp då 4 utgångspunkter för att ingredienserna ska vara på plats för mass formation. Och alla de här ingredienserna då var på plats i en ganska hög grad inför pandemiåren. Och det första är lack of social bonds. Alltså att man inte har någon samhörighet med, nära samhörighet med andra människor. Punkt 2, life is meaningless, purposeless. Alltså att man inte känner att man har någon mening med sin tillvaro. Tredje är att man lider av free-floating anxiety. Och 4 är att man har free-floating frustration and aggression. Och de här förutsätter varandra också. Så ja, man börjar med lack of social bonds, att du är isolerad och ensam. Och det här är ju inte, man ska skilja på att vara ensam och isolerad, alltså att man frivilligt trivs med sig själv och väljer vilka interaktioner man ska göra, eller liksom avskiljs gruppen under frivillighet för att gruppen i sig är helt, helt vansinnig, man inte ställer upp på det som händer där, kontra till att man de facto är ensam, känslomässigt ensam. Och är man då känslomässigt ensam, att man inte har några nära sociala band, ja, men då kommer punkt 2 som ett brev på posten med att du får en känsla av att allting känns meningslöst och att du saknar ett syfte. Vilket i sin tur leder till tredje punkten, att du får en friflytande ångest. Och med friflytande ångest så menar han att du inte kan definiera vad som är upphov till din ångest. Till exempel om att du råkar ut för en sak, du har en tydlig startpunkt på det, du har en tydlig aktör eller ett objekt som är upphov till vad din ångest må vara, som det kan härledas till, och du får en slutpunkt på det. Du, din kropp, din sinne, din medvetenhet kan hantera det för att det är mätbart. Medan är det friflytande så vet du liksom inte riktigt vad som är upphov till det, utan du har bara den här ångestkänslan inom det och att livet känns meningslöst. Och det här leder då till punkt 4, att du får en friflytande aggression också. Att du får en kort startsträcka
som kan bara räcka med att gnista till och du kan ge utlopp för en aggression mot aktörer som inte förtjänar det. Alltså att du är extremt vresig kan man kanske säga. Och kollar man då på lack of social bonding, nära sociala band, och sätter det i en svensk kontext, så har det ju varit en uttalad politik över partigränserna eller blockgränserna. Och det är ju det här perspektivet från vaggan till graven, att samhället ska ta alltså staten då, ska ta ett helhetsansvar från vaggan till graven. Att man inte ska behöva förlita sig på, det här var ju framförallt att kvinnan då inte skulle behöva förlita sig på sin man ekonomiskt, utan hon skulle stanna i förhållandet utav egen fri vilja, inte på grund av att hon var nödgad till att stanna. Och alla de här policyerna har ju gjort att vi lämnar ifrån oss våra barn i tidig ålder till förskolan. Skolan tar hand om en del av socialiseringen av barnen, vilket är uttalat. Och en av anledningarna till varför vi inte tillåter hemskolning i Sverige. För vem ska då garantera att det går att ha våra barn ute i samhället sen när de är klara med skolgången, om inte de har blivit socialiserade inom de statliga institutionerna som utgör svenska skolan. Och sen fortsätter det på samma sätt upp till ålderdomen, att vem behöver sköta relationen med barnen när statens kalla hand kommer och ser att du blir ombesörjd även på ålderns höst. Leder till ett väldigt kallt och ensamt samhälle, vilket det också har blivit i Sverige. Sverige är ett av världens ensammaste länder när man ser till ensam hushåll. Och sen har det här kryddats på kraftigt också de senaste 20-30 åren med den teknologiska framstegen vi har haft, att man inte längre behöver de mellanmänskliga relationerna för att kunna genomföra någonting, utan det mesta går faktiskt att genomföra på distans oavsett var det är. Till och med vårt sociala umgänge sker till stor del på distans via sociala medier. Så vi blir allt ensammare, och vissa länder har drabbats av det här starkare än andra. Och det här är då grundingrediensen för mass formation, och Desmet beskriver då massmedien som ett absolut måste. Och det är via massmedia som en maktelit kan förmedla en berättelse som pekar ut en grupp skyldiga till varför saker och ting inte fungerar som det ska. Till exempel, om vi fortsätter med invandringspolitiken i Sverige, så har ju den varit problematisk, inte på grund av invandringen eller politiken, utan på grund av att Sverigevänner har motsatt sig politiken eller de problem som finns. Alltså, problemet är de som har påtalat problemen, inte problemen i sig själv. Så hade ingen påtalat de här problemen, så hade vi inte haft några problem. Och med berättelsen, där syndabocken finns, så löses också ångesten för de här människorna som deltar i mass formation. Så alla de här fyra punkterna, alltså att man saknar sociala band, att livet känns meningslöst, att du har en ångest som du inte kan sätta fingret på, och du har den här frustrationen / aggressionen. Ja, men när du sluts upp med det här, ja, men helt plötsligt så har du en helt ny grupp utav de här godhetssignalerade människorna. Vilket ger din liv en mening och tillvaro. Du har en syndabock som ni kanaliserar er ilska emot och får utlopp mot det här. Och helt plötsligt så mår du bättre, för att alla saker som gjorde att du mådde dåligt har blivit checkade. Men det här är ju ett högst tillfälligt stimuli för att dämpa de här problemen som du har. Människorna mår helt enkelt bättre för stunden, vilket gör att det blir lätt för dem att hänge sig till den här grupppsykosen nästan frivilligt, eller att de själva skriker efter den. Och det här, när Desmet kollar på till exempel Sovjetunionen, så är
är det ju någonting av de här scapegoatsen, då, syndabockarna, som pekas ut från makteliten. Och när en grupp har blivit eliminerad så, ja, men då riktas blicken någon annanstans. Och sen så finns det inga kvar att peka ut. Och någonstans längs den här resans gång så kanske det uppstår någon form av utmattningssyndrom i den här masspsykosen, och den dör ut av sig självt. Och det finns ju många som har försökt hindra de här masspsykoserna när de har väl uppstått. Och jag har dåliga nyheter för er ifall vi lyssnar på Desmets här, och det går inte. Det som går enligt Desmets, det är att man talar upp, och genom att man talar upp så visar man på att det finns dissidenter. Det är inte alla som håller med, och det har då en hämmande effekt på masspsykosen som gör att den inte får ett så fritt utlopp som den annars skulle kunna få. Alltså att tala upp kan vara skillnaden på om vi får gulags eller inte. Och jag vet att många som har tagit en resa inom oppositionen och man vaknar upp mycket till de problemen vi har, så tar man ofta en så här ganska så här faktaorienterad bild med sig till att, ja, men här måste jag informera den här stora massan över att det är så här ligger det till, och det ser vi genom att vi kollar på de här sakerna och använder oss av den vetenskapliga metoden eller allmänt mätbara verktyg som går att verifiera. Och jag kommer tänka på, intervjuade ju professor Karl-Olof Arnsberg i Mångkulturfilmen, och han hade lite det här perspektivet när han gav sig in i samhällsdebatten, att man behövde informera befolkningen som att de inte visste, de var inte medvetna om vissa saker, och att om det här förhåller sig på det här sättet, alltså om vi pratar om invandringen då, att det kommer med de här kostnaderna, och det ser vi genom att vi kollar på det här och det här och det här. Men det var som att tala för döva öron för honom. Och det är ju för att människan inte är ett rationellt väsen. Vi är det som Aristoteles sa, att det som skiljer oss från djuren är ju förnuftet. Och vi är förnuftsmässiga, och vi går och resonerar med, och vi kan föra resonemang, och vi är i många avseenden är vi rationella. Men det är inte det som reglerar över hur vi väljer att leva våra liv i samhället, utan vi är ett flockdjur och vi är väldigt känslostyrda när det kommer till hur vi väljer att leva det livet. Vi lever alltså efter berättelse och identitet över hur vi betraktar saker och ting, snarare än att vi lever efter objektiva, identifierbara intressen över vad som kan betraktas vara bra för oss eller inte. Utan det gäller att de intressena synkar in med den identitet och de berättelserna som vi lever ut. Så Desmets poäng är för att det enda vi kan göra för att minska effekten av den här massformationen är att tala upp, och att över tid så kommer, och desto mer vi talar upp och desto fler som gör det, desto snabbare kommer den här utmattningssyndromen komma in hos gruppen, och till slut så kommer de att kollapsa på sina egna lungor. Att det som de tror och det som de hänger sig åt är inte i direkt korrelation med den mätbara verkligheten, om man säger så. Och därmed så behöver de saker och ting som kompenserar upp de lögnerna. Och det kostar tid och resurser av bara mänsklig energin av att hela tiden hänga sig till vad Orwell kallar för dubbeltänk då. Och att genom att tala upp så påskyndar man den här processen samtidigt som man mildar effekten av det mest tänkbara katastrofala utfallet. Och sen finns det ju lite olika saker som tar beaktande när man kollar på de historiska exemplen. Vad som är möjligt att göra sig i så här olika former av värsta fallscenarios. Och tar man då Sovjetunionen som Desmet återkommer till, så var det som möjliggjorde den ideologin som gavs uttryck där,
baserades ju på de teknologiska framstegen som hade skett fram till dess datum, varav infrastrukturen var en väldigt viktig del. För utan till exempel järnvägsnätet så kan du ju inte centralisera alla resurser för att sen distribuera ut dem. Så det var ju någonting som möjliggjorde för till exempel svältdöden i Holodomor. Och här ska man verkligen ta en varnande blick över vad de nutida makteliten, vad de pratar om och vad de baserar sin ideologi på. Vilket också är de teknologiska förutsättningarna vi har här. Och då är det ju inne på transhumanism, att vi ska ha chip inopererade i hjärnan till exempel. Och det är ju någonting som är extremt oroväckande. Vilket gör att insatsen är väldigt hög. Desto mer teknologiskt möjligt det är att dels bygga upp ett välstånd, vilket gör att dårskapen kan fortsätta än den längre tid. Sovjetunionen levde så pass länge som det var på grund av alla resurser som de kunde allokera centralt på centralt håll. Hade det varit ett mindre land utan de starka naturresurserna som Ryssland satt inne på, så hade det kanske gått undan lite snabbare, eller gått samma väg som Kina då, att det på sina delar ägnar sig åt ideologisk pragmatism och gör vissa former av avkall på den renläriga kommunismen. Men enligt Desmet så är det i alla fall inte alla som faller in i den här massformationen, utan han gör en kategorisering att det är ungefär, och det är siffror som är lite höftade och det är han noga med att påpeka också, men det är ungefär 30% av befolkningen som är utsatta för den här propagandan som blir totalitära, som blir de här fullständiga vanvettiga människorna. Och sen så är det 40% som följer med, som är kanske uppslupna av sina egna liv på ett helt annat sätt. Och är relativt obrydda utan gör som de blir tillsagda och kanske vet när de upprepar de här lögnerna, de här catchphrasen om de totalitära, de tror på dem utan sitt innersta essen. Medan de här 40%, för de säger det, om de vet att det är ett skådespel, att de ger en lögn, sina läppars bekännelse. Och sen så kanske de måste duscha av sig sen när de kommer hem. Och sen återstående 30% är de som inte blir hypnotiserade, som då kan kämpa emot. Och utav de här 30% så är det kanske 1% som är som Desmet, som talar ut öppet mot, eller som undertecknad också, som ägnar sig åt opinionsbildning. Alla som har eller som hänger sig ut i samhällsdebatten och visar för gruppen att helt öppet att jag är inte en del av det här. Ni sitter inte inne på den självklara sanningen som ni säger er göra. För den här, det är det de vill. De sitter på den här självklara sanningen utav att klimatförändringen, invandringspolitiken, alla covid-restriktioner. De är så självklara så de kan inte ens ifrågasättas, lita på vetenskapen. Och att då någon bara har fräckheten och bara sträcker upp handen och bara, men är det verkligen så självklart? The audacity, alltså hur vågar någon ifrågasätta de här självklarheterna? Och utav de här 30%, så även fast det kanske bara är 1% som agerar så pass öppet som Desmet och jag gör, så alla andra där 30% ger inte de här lögnerna sina... De tar inte lögnerna i mun, de återupprepar inte det, och de pratar ut hos nära kära vänner. De kanske är mer utav den här kategorin utav den här jobbiga farbrorn som är på familjemiddagarna och släpper lite truth bombs, vilket i sig är väldigt, väldigt nyttigt. Och det finns i alla fall ett stort problem här när man kollar på dynamiken. Och det är när man betraktar saker och ting i ett samhällsliv. Man kan betrakta det civilt över hur människor väljer att leva sina liv, eller så kan man betrakta det politiskt. Och där ska man vara medveten om att allt är politik, och det som inte är politik
vilar på ett politiskt beslut av att inte vara det. Och när man träder in inom det politiska spelet så är det ett gruppspel. Du kan inte vara där som en individ och företräda dina individuella egna intressen, utan du gör det tillsammans med en grupp som delar de intressena eller identiteterna, och så gör ni det tillsammans, och helt plötsligt så är du faktiskt inte längre en individ, utan du är en individ bland andra. Alltså, ni är numera en grupp. Och problemet som uppstår, som Desmet målar upp, är att de här första 30% som är totalitära, de blir en väldigt enhetlig grupp. De är backade av massmedia och de är backade av makteliten. Så de framstår som den här stora samlade massan av en stark beslutsamhet till var riktningen vi ska gå och vad de vill. Vilket gör det väldigt lätt för dem att få med sig de här 40% som är lite nonchalanta till allting. Och problemet för de här återstående 30% som kämpar emot är att, och det är både på gott och ont, men det är att det är en väldigt heterogen grupp. Det är från alla olika klasser, från alla olika demografier. Det går inte att sätta fingret, du kan inte göra en stereotyp av den här 30%. Vi ser ju hur massmedia har försökt svartmåla med de värsta tänkbara epiteten som de känner till, vilket oftast brukar vara då rasist eller konspirationsteoretiker och sådana saker. Men kollar man då på frihetsdemonstrationen i Stockholm, aldrig sett en sån spridd skara människor i hela mitt politiska aktiva liv. Och samma sak med Freedom Convoy i Kanada, utan det finns en extrem folklighet, en extrem bredd. Vilket i sig är då positivt, att det kan visa att det här är verkligen massan av människor som motsätter sig det. Problemet är att det är svårt för de här människorna att organisera sig till en politisk enhet och delta i det politiska spelet på samma sätt som de 30% av de totalitära krafterna. Och för de här 40% så är det väldigt viktigt över vart de svänger. För är det någonting som du kan vara helt säker på, och det är att om du vill veta vad en grupp människor, hur de kommer bete sig, ja, men de kommer ta den minsta motståndets väg som kräver minst tankeverksamhet och bara följa den strömmen. Och det är ju den dominerande parten som är det många gånger. Och det är ju tyvärr de här totalitära krafterna som är backade utav massmedia. Desmet påpekar också att det finns ett ganska intressant cykliskt element här. Och det är att den här minoriteten då som är sanningssökande, som arbetar mot den här stora majoriteten, som hänger sig till all form av dårskap. Det betyder inte i sig att minoriteten som är sanningssökande, att de sitter på den verifierbara sanningen, hur man nu väljer att mäta den. Men om de gör det, då kommer de också troligtvis att vinna över tid. För att någonstans är sanningen som ett gravitationsfält som vi är tvungna att orientera oss mot, och strävar vi för långt bort, då kommer vi också att kollapsa under de här lögnerna som Desmet beskriver det. Och han lyfter ett historiskt exempel på det, och det är att det är vetenskapen i sig självt, att om vi backar några hundra år så var vi, och man skulle kunna ta det exemplet ytterligare ett steg till kristendomen, men att vetenskapsmän hade lite kärvt på grund av kristendomen, och man behövde bryta igenom det för att få genomslag för vissa av de vetenskapliga teorierna, för att det kanske gick stick och stäv med hur kyrkan tolkade det kristna budskapet. Och varje gång det blir de här spelen, och det är ju att det är också en kamp om makt.
att när en struktur förändras på grund av att nya perspektiv kommer in, ja, men då kommer också en maktbalans ändras. Och ja, men då fick vi ett starkt en renässans när det kom till vetenskapsstudier, och vi har blivit allt mer vetenskapliga och sekulära sedan den här tiden. Och vetenskapen har då kommit att dominera vårt synsätt. Och när då en minoritets sanningssökande har då gått från att vara en diskurs bland minoriteten till att bli en diskurs bland majoriteten, alltså vetenskapen i det här fallet då. Och i och med att det är diskursen hos majoriteten, då kommer det också att användas som ett verktyg av makteliten för att manipulera den stora massan. Varpå idag vi hör de här catchphrasen utav trust the science. Och det är ju just på grund av att ja, men vetenskapen är det dominerande diskursen hos majoriteten, och det är det som kan användas för att manipulera den stora massan. Och samma sak kommer det vara med vårt sanningssökande, att när vi har vunnit mot den här masspsykosen och den globala storfinansen och alla de krafter som finns där ute, och våra perspektiv har blivit mainstream, ja, men de kommer också kunna korrumperas och manipuleras av en framtida maktelit. Och så fortsätter det. Men det vi ska ta med oss från det här avsnittet och vad Desmetar säger i sin bok är att det är viktigt att vi talar upp. Att det är viktigt att visa på att det finns kritiska röster. Att det är inte alla som står bakom de här självklara berättelserna som kommer från media. Oavsett om det rör sig om covid, vaccin, masker, klimat, invandring eller vad det som är inne just nu för stunden. Nu är det väl Ukraina-kriget som man inte får diskutera kring. Framförallt inte den korruption som är kopplad till allt bistånd, den pengatvätten som försiggår där. Och vad som kommer imorgon fall är ett cybervirus. Någonting i alla fall som kommer få oss att bli så rädda så att vi frivilligt går med på att införa digital plånbok med socialt kreditvärderingssystem som vi har i Kina och som kommer så småningom att införas här, vilket redan har börjat på frivillig basis på sina ställen, då olika kreditkort kan mäta dina inköp och placera dem till hur de förhåller sig till klimatpåverkan, och därigenom kan de förhindra inköp om du överskrider en viss dos av klimatpåverkan. Och det här är ju någonting som är värt att vara vaken på och tala upp emot. Och vill ni vara med och stötta oss som talar öppet kring de här frågorna, så, och det vet ni att ni borde, så kan ni gå in på palaisremedia.com/donera, och så hörs vi till nästa avsnitt.